Hej, jag heter Linda och vi är på dansföreningen Dance Direction i Boden. Och med mig så har jag... Maja. Stella. Och Sandra. Och vi tänkte dansa lite nu, så haka på! Vi börjar med uppvärmningen. Börja titta till sidan. Sida. Sida. Och vicka. Okej, tårna ut. Andas in. Armarna kommer upp. Ner. En gång till. Axlar upp. Vi plockar äpplen. Okej, andas in, armarna kommer upp. Och ner. En gång till. Armarna sveper. Och upp med armarna. Och nere. Och uppe. Och armarna kommer upp igen. Nere. En gång till. Och vi trycker till sidan. Och uppe. Och tårna kommer ut. Upp med armarna. Och upp igen. Vi tar balans på ett ben. Andra benet. Armarna sveper nere. Och uppe. Och nere. Och uppe. Och armarna kommer upp sista gången. Och en gång till. Hela vägen över till andra knät. Och tillbaka. Och tillbaka igen. Handleder upp. Och ner. Sträck till sidan. Och vi skvätter med fingrarna hela vägen över. Och tillbaka. Discoarmar. Och tillbaka. Åtta hopp. Kliver ut, i hopp, igen, snabbare, hoppa, kliver ut, i hopp, en gång till, snabbare, och händerna kommer över till andra knät. Tillbaka. Igen. Handleder upp till taket. Och ner. Sträck till sidan. Och fingrarna skvätter.
och tillbaka. Discoarmar. Och tillbaka. Åtta hopp. Kliver ut. I hopp. Igen. Snabbare. Hoppa. Kliver ut. I hopp. Snabbare. Och stopp. Vi fortsätter med en till dans. Vi sträcker upp mot taket. Och ner till huk. Gunga lite. Kommer upp. Tar ett stort steg till sidan. Kommer ner, sida. Och bara sida, sida. Och vi kommer ner, cirkel runt. Byter håll. Vi skopar, tre skopor. Kliver ihop, korsar, andra sidan. Korsar, en gång till, skopa. Ihop. Och så från början, ner. Och bara sida, sida. Ja. Okej, vi kommer ner och runt. Tillbaka. Som tågarmar till sidan. Och tillbaka. Två kliv, sida, ihop. Igen. Sida. Igen. Vi sträcker oss upp mot taket. Försöker hålla balansen. Och kommer ner till huk. Gunga lite. Kommer upp. Skopa till sidan. Korsar. Andra sida. Igen, skopa. Och sista. Vi sträcker upp. Håll balansen. Och kom ner till huk. Och slut. Okej, sista övningen är avslappning och stretch. Vi börjar med att rulla ner huvudet först. Rulla upp igen. Kliver ut. Luta över. Andra sidan. Kliver fram med ett ben. Sträcker det bakre benet. Byter. Och kommer ner till golvet. Fotsulorna ihop. Sträcker vi på oss. Raka ben. Simma fram. Och krama ett ben. Byt ben. Krama om. Ja. Okej, vi kommer till huk. Upp. Stora vinkningar till sida. Sida.
Vinkar i mitten. Och vinka nere. Vi håller balansen på två ben. Armarna kommer upp. Och ner. Vi provar på ett ben. Hitta balansen. Och ner. Andra benet. Balans, balans, balans. Och ner. Vi vinkar till sidan. Uppe. Och mitten. Och nere. Kommer upp. Ta balans. Ett ben. Och byter. Balans, balans. Så. Då har vi dansat färdigt. Bra jobbat. Kul att ni dansade med oss. Vill ni dansa mera så spola tillbaka från början. Annars så kan ni dansa fridans med Stella och Maja nu. Tack för att ni tittade och tack för oss. Hej då!